Det finns massa olika namn för snoppen. Penis. Snorre. Balle. Korv. Kuk. Pinne kallar det vissa för. Chorizo. Filisnopp. Banan. Peter Niklas. Aubergine. Folk säger det på olika språk också. Dachre. Jarak. Ebbi. Det är många alltså. Konstigt att säga. Jag pratar inte väldigt mycket om snoppen, om det inte är sexualkunskap. Det är inget, alltså jag, det är inte något jag liksom förra om. Jag är, jag liksom hatar inte. Det är liksom okej. Okay. Det är inte något jag gör särskilt ofta liksom. Men det är inte så jättepinsamt heller. Alltså, inte nu i alla fall. Alltså det beror på vem man pratar med. Alltså om du pratar med dina killvänner. Då, alltså alla har ju en snopp så det är inget fel på det tror jag. Jag vet inte. Jag förstår ju folk som tycker att det är pinsamt för att det är ju ändå naturligt, men det är lite, folk hade reagerat lite konstigt ifall man gick runt och bara pratade ganska öppet om snoppen liksom. Därför det är liksom ett ganska, det är ett privat område om jag ska säga. Det är inte något man vill dela med sig till alla. Det är inget vardagsgrej som man snackar om. När man väl snackar om det så är det så här, lite så här roligt för man brukar inte snacka om det. Det finns ju pungen. Sen finns ju pungkulorna eller testiklarna. Ollon. Och förhud. Det finns väl typ något urinrör och sen något sånt. Ja, typ det. Snoppen ser ut ungefär så här. Men alla ser såklart olika ut. Och det finns ingen som är den andra lik. Det man kan se på utsidan är roten, skaftet, ollonet och pungen. Och inne i kroppen sitter sädesledarna, sädesblåsorna och prostatan. Skinnet som sitter som ett slags skydd för ollonet kallas för förhud. Det man märkte mest tycker jag, det var ändå att den blev hårigare liksom. Sen blir den liksom större. Den växer mycket mer då. Men det är också så en grej som, det blir liksom progressivt. Som man själv märker liksom inte av direkt så. Ja, i puberteten så växer både snoppen och pungen. Inuti pungen finns testiklarna, eller pungkulorna som de också kallas. Bitesticklarna, sädesledarna och blodkärl. I pungkulorna tillverkas ett hormon som heter testosteron. Och det behövs för att det ska börja bildas spermier. Något som också händer i puberteten. Jag fick inte veta jättemycket om den till puberteten. Det var ingenting någon snackade om. Alltså jag har inte frågat lärarna, inte mina föräldrar heller. Det har jag inte gjort. Nej, jag pratar inte med vänner, jag pratar inte med familj, jag pratar inte med någon om det liksom. Nej, jag har mest fått antingen gissa mig eller testa eller googla. Här kommer några fakta om snoppen. I puberteten är det många som får små prickar eller hudtaggar på ollonet. Det kallas penila papler och är vanligt och helt ofarligt. Andra prickar på snoppen och pungen kan vara hårsäckar eller talgkörtlar som är till för att hålla huden mjuk. Inne i pungen är det kallare än i resten av kroppen, ungefär 34 grader. Det är för att det ska kunna bildas spermier där inne. Snoppen är känslig för beröring och tar man på den så att det känns skönt så kan man få något som kallas orgasm. Musklerna i underlivet drar ihop sig och det kan kännas härligt och pirrigt. Först när man är runt 20 år har pungen och snoppen vuxit klart. Men under tiden kan man såklart få mycket tankar och frågor. Har du frågor om snoppen så skulle jag vilja ge ett tips om att du skulle kunna gå till skolsköterskan, ungdomsmottagningen eller umo.se. Alltså jag fick reda på mycket i, jag tror det var sexan, då vi hade första gången sexualkunskap. Jag tror att jag skulle vilja att man pratade lite mer om det generellt, just för att när man väl gör det annars så blir det väldigt nära inpå och det är onormalt. Så att göra det lite mer normalt att ha det, att prata om det. Och det hade jag nog tyckt var underlättat väldigt mycket. Oj, det finns ju massa olika typer. Vad jag vet, någon kan vara längre. De kan vara små och smala. Vissa kan vara stora och tjocka. Jag har hört att de kan liksom vara böjda åt alla olika håll. Det finns allt möjligt liksom. Kuk. Penis. Det finns typ, alltså jag kan inte de här namnen. Så säcken och testiklarna.